Läser du en bok ibland? Vidare i boken, gubben. Knappar. Tycker. Ja. Du. Kanin, ja. Är det skor? Färg. Blomma. Är det päret? Blomma. Både. Blomma. Blomma. Päron. Blomma. Vad är det? Kyckling, ja. Kanin. Boll. Kyckling. Skor. Färg. Blomma. Päron. Baby! Blomma. Päron. Blomma. Päron. Blomma, blomma. Päron. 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 Precis. Duktig Erik.